Du, allsvensk fotboll, nu pågår ju liksom att Malmö, de är ju ganska ensamma. Sen så är det några lag där som slåss om de andra placeringarna. Oj, ja, men... säger Malmö-supporten. Jo, men det har väl blivit lite så. Det var ju lite gudstrid ett tag, men nu så ser det väl sisådär ut för de som hoppas på en sån strid. Tror ni på spöken? Ställer jag frågan. Ja, förstår varför du frågar. Ja. Tänker man på Djurgården så jag kanske? Ja, det är väl lite så. Alla djurgårdare tittar bort nu för att det här var ännu en match där Djurgården tappade i ett derby. De har inte vunnit ett derby sedan 2011. Oj. Trots sånt här fint tifo-arrangemang som var inför matchen igår. Det är alltid speciella fighter med Stockholmsderbyna. Och det är ju grymma publikfester och grymma tifon. Men Djurgården har ju så oerhört svårt att vinna. Hammarby tog ledningen. Det är superläge här. Johan Wieland räddade tidigt som räddade. Så är det, Jesper. Djurgården har ju såna jätteproblem att vinna de här matcherna. Och det verkar ju sitta i psykiskt, så att säga. Özkan Melk-Michel inför säsongen, Djurgårdens tränare, sa att jag utlovar minst en derbyseger. Ja, hur blir man av med ett spöke? Ja, det är en jättebra fråga. Det undrar nu alla djurgårdar. För det kan ju inte bara vara slumpen att de tappar poäng hela tiden. Björn Paulsson gav Hammarby ledningen i den här matchen. Och då var det ju mardröm igen för Djurgården. Men man kom ju tillbaka och skulle sen kvittera genom Jonas Olsson och hade sen bud på något mål. Även om Hammarby också hade ett mål som kanske borde ha varit godkänt till och med. Ett poäng i alla fall. Ett poäng blev det, Jenny. Här ser vi tabellen just nu. Malmö en match mindre, leder med 6 poäng här. Och Malmö möter Elfsborg ikväll, så att om Malmö vinner där, ja, då är det nu tack och hej till en guldstrid. Men om Malmö förlorar mot Elfsborg, då är det ju bara 6 poäng här. Plötsligt har de tagit in en poäng med 5 matcher kvar, så man vet ju aldrig vad som händer. Men jag ska inte vara för kaxig, förlåt mig. Det är många som hoppas lite spänning. Östersund som är ute och spelar i Europa då har ju chans att klättra lite också. Så AIK är också med på törn och Häcken. Absolut. Norrköping, fast Häcken fick en stryk med 6-1 igång mot AIK. Det var inte särskilt imponerande faktiskt.